På många håll i världen riskerar människor betydligt mer än fjärilar i magen när de säger sin mening. Me personally, members of my family, as well as many of my friends, were persecuted by the regime. But I think it only gives you more strength and the possibility to carry on your work and to believe in what you're doing even more. Убили Наташу Устимирову, очевидно, из-за нашей общей с ней работы, из-за того, что она замечательно, лучше всех нас работала, поэтому ее и убили. Наталья Устимирова arbetade för människorättsorganisationen Memorial. Den 15 juli 2009 kidnappades hon i närheten av sin bostad i Grozny, Tjetjenien. Senare samma dag hittades hon mördad. Natalia blev 51 år. Människor som väljer att stanna kvar, som väljer att fortsätta att kämpa för människors rättigheter, trots att de väldigt ofta riskerar både sin egen och sin familjs säkerhet, de förtjänar vårt stöd. Vi som lever i demokratiska stater har ju faktiskt en möjlighet att hjälpa, och jag tycker att det är vår moraliska skyldighet att också göra det. Он должен быть, и страх – это вещь в какой-то степени полезная. Она заставляет человека как-то думать о тех вещах, которых он должен думать. Вот только руководить нельзя дать с собой этому страху. It is really important, and sometimes it's about life when the international community pays attention, raises the issues at the governmental level, at the public level, in the media, and then we feel that we do have support, that we are not left alone. Civil rights defenders försvarar människors rättigheter och stärker utsatta människorättsförsvarare. Du kan också hjälpa till. Stöd vårt arbete med en gåva och bli en människorättsförsvarare du med.